afton gott folk och gott runt, välkomna till ny sprudlande via min kanal. Och idag så ska vi fortsätta med vår fräsiga nöjespark som jag började med i förra avsnittet av Thomas nöjespark. Så jag tycker att vi inte slösar den här tiden utan vi kör igång så det skvätter om det. Då ska vi faktiskt se vad det var faktiskt vi höll på med sist. Jag har lite grann glömt bort om jag ska vara ärlig. Ja just det är den här stora nöjesparken. Okej, jag tror att det gick ganska bra ändå. Vi hade bra flow där i början. Här i ingången då. Och så byggde vi den här berg-dalbanan. Så var det. Ja, det är helt okej kö. Helt okej kö. Så. Vi ska kolla här borta också. Jag tror att vi byggde den här lilla... vart är den? Där ja. Ska vända. Där har vi den här lilla labyrinten. Och den är ju otroligt populär också verkar det som. Vi anställde ju även några av er som tittar på de här videosarna. Jag anställde ju er som arbetare i min park. Vi kan kolla vilka det var vi hade anställt. Emma hade varit anställt och Angelica Rosenqvist. Angelica var då... Hon var ingenjör eller mekaniker. Och Emma var städerska. Vi kan även kolla vad vi har för mål på det här uppdraget. Vi ska ha 1000 gäster till oktober år 4. Och nu har vi 282 gäster har vi. Men det är fortfarande bara år 1 så vi har 3 år till på oss innan målet ska uppnått. Vi kan kolla här vad för sorts attraktioner vi har att leka med. Jag har inte fått in så mycket mera när det gäller liksom mat och dryck. Där har vi spökhuset. Det tror jag inte att vi har satt ut den. Ska vi försöka oss på att bygga ett litet spökområde någonstans? Vi har 5800 kronor att röra oss på. Så bra jobbat Emma. Ser ni? Emma bara jobbar stenhårt. Skitbra. Det blir så fint när hon klipper gräs där. Jag tror om vi ska ha ett litet spökområde kanske vi ska ta det här uppe. Vad tror du om det? Liksom att vi har uppe på kullen här. För här ser det lite creepy ut ändå. Så vi börjar med att sätta ut spökhuset. Det kostar 340 svenska riksdaler. Kanske i mitten. Fast man måste ju också ha en kö. En kösystem måste vi ha. Det ska få plats någonstans. Så vore det fan coolt att ha den i mitten här. Nej, vi kör på det. Vi kör på det. Sätter ut den här. Så. Så gör vi så att man går in där. Aha, måste ta bort den här parkbänken. Så. Där går man in. Och så kan man få gå ut här på sidan kanske. Ta bort den så. Då ska vi bara sätta ut en... Först där man kan köa. Skulle vilja göra det här lite coolt på något vis. Så här lagom coolt ni vet. Försvinner de där? Ja det gör de. De där stolparna ni ser. Det ser ut som lite romersk stil. Jag tänkte att de kunde få vara kvar. För de är ändå rätt coola. Så kanske. Vad tror ni om det här? Och så skulle man faktiskt kunna ta bort de här pelarna typ där och där. Och där kommer ingången. Okej, en till. Nähä? Aha, jag tog bort fel. Så där blir det. Ja, det får funka. Det får funka. Så. Just det, utgången har vi också. Ja, men det löser vi. Inga problem för oss. Ja, vi har fått en ny attraktion. Okej, vi har fått Parishjulet. Trevligt, trevligt. Jag gillar de här lite billigare attraktionerna, gillar jag. För annars, många kostar ju så himla mycket pengar liksom. Men de är billigare är nice, så då kan man liksom ändå få lite nya grejer till parken. Så där. Ja, men det här blir nice. Kolla här, då kan man komma upp här för backen. Och då ser man det här spökhuset och så går man in här runt. Där ingången. Vi slår igång den tycker jag. Så där. Vad ska den kosta då? Inte gratis. Det gillar vi inte. 2,90 får den kosta. Vi ska se. Kan folk komma hit nu?
Nej, vi har ju tagit av vägen där, så vi ska faktiskt sätta ihop vägen nu. Så, välkomna, varmt välkomna till spökavdelningen i min park. Det här får faktiskt bli ett spökområde, vi kör så. Ja, det var väl in, kolla. Det här blir populärt, det tror jag. Då ska vi se om vi har något, liksom, om vi har något spökliknande. Nej, vi har inte det än. Vi har ju bara den här romerska stilen. Vi får vänta lite i så fall. För att det är som, man kan få nya, vad säger man? Liksom saker och prylar som man kan dekorera parken med. Det får man lite allt eftersom. Vi kan även forska. Forska liksom så att vi får grejer snabbare. Men det kostar pengar. I och för sig, 400 kronor i månaden. Ja, men då kör vi på det. 400 kronor i månaden var ingen fara alls. Men de verkar inte vilja gå in. Alla vänder. Vad är det nu då? Kan vi göra så att det blir roligare på något vis? Play music. Horror style. Det kanske hjälper. Ah, ja. Vi ska sätta ut en toalett här uppe. För ni vet ju hur det är när man blir skrämd. Hör musiken. Ni vet ju hur det är när man blir skrämd. Då det är väldigt lätt att göra i brallan. Så jag tänker jag är schysst och sätter ut någon toalett här. Var tusan ska vara den då? Vi sätter den lite längre bak här så att man får gå en liten stig dit. Det tycker jag alltid är nice för att så att toaletten ligger... Det ska kosta 20 kronor. Nej, 20 öre blir det. Nej, men jag tycker det är nice att man får gå så här en liten skogsstig typ. För att komma till toaletten. Så. Och sen ska vi även sätta ut lite käk här. Hamburger, 300 kronor kostar det. Där. Och sen så måste vi självklart sätta ut de här parkbänkarna. Man kan sitta och vila lite. Så, vi sätter även ut lite lampor. Så. Och så tar vi parkbänk. Nej, parkbänk. Nu är det soptunna. En där. Typ i... När man handlar hamburgare. Det blir bra. Ja, men det är bra tillströmning. Undrar om vi ska ändå utnyttja det här området nu och smälla upp någon till attraktion här. Vi fick ju det här prishjulet. Det kostar 450 kronor. Vi kollar bara lite snabbt om man skulle kunna utnyttja höjden här och sätta ut den. Här är det också i och för sig ganska högt och nice. Vad tycker ni? Det känns som att det kan bli för mycket om jag sätter ut prishjul här också. Det känns som att det här är lagom vid den här liksom backen. Men som sagt, här borta på höger sida. Oj, vad den här inte var populär, by the way. När heter den? Scrambled eggs heter den, tror jag. Ingen som kan göra. Varför är det så? Vad tycker folk om den? Ja, de tycker inte att det är tillräckligt spännande. Undrar om vi ska göra så att vi säljer den här. För den går ändå inget bra. Den kostar ju bara pengar just nu. Att vi säljer den. Sen utnyttjar vi platsen här typ till Parishjulet. Eller om man liksom sätter Parishjulet här uppe. Det skulle vi nästan kunna göra. Vi gör så. Vi säljer den så får vi lite pengar för den också. Då slår vi igen den. Så. Sen tar vi och... Vi måste ta bort den här kövägen också. Så. Och sen raderar vi. Se hur mycket pengar vi får för den. 252 kronor. Ja, men det är nice. Då gör vi så att vi tar prishjulet. Och, alltså det skulle vara nice att ha den här. Tror ni inte det? Kanske inte precis träden. Ja, men det skulle ändå vara coolt. Kanske ändå väl ha en bit ifrån. Frågan är om man ska stå det hållet eller åt det hållet. Man, det verkar som att om ni kollar på hur själva vagnarna ser ut i Parishjulet så verkar det som att man liksom åker
man sitter åt ett håll hela tiden och kollar. Man kan liksom inte röra sig i en vagn eller i en bås, utan man sitter fast som en berg-dalbana typ. Så då är det ju, sätter jag den så, då kollar man mot labyrinten där, ja. Ja, men kanske har den så. Eller blir det fult? Nu är det jättesvårt att veta. Jag vet inte. Jag tar den så här. Jag tar den så. Här tar jag den. Nu tar jag den här. Boop. Snyggt. Oj. Gästerna klagar om hur äckligt det är i parken. Emma, din lilla luring. Jag har anställt dig till att jag kunde inte städa. Fast jag förstår dig också, du har fullt upp. Du kan inte sköta hela parken själv. Så det är nog dags för oss att anställa en till städerska. Eller städare. Så vi gör så. Vi ska döpa den här till en ny. Så jag ska döpa den här städaren till en av er som kollar på den här videon. Vilket ska jag ta? Jag har en lista här på kommentarer från er. Här, Ida Kling vill att jag ska döpa. Hon vill bli anställd. Så Ida Kling. Så, och så släpper jag ner dig Ida här. Ida sätter igång direkt och får moppa. Förlåt Ida, men ja, du gör ett yppligt jobb i alla fall. Så. jag såg det också, att gästerna, vi har 341 gäster nu faktiskt, så det har gått upp bra tycker jag, bara under den här perioden. Sådär. Då gör vi så att, just det, det var det här vi höll på med. Vi ska sätta ut ingången. Och jag tänkte att vi skulle ha dem på baksidan här på något vis. Ah, man kan sätta dem vid ändarna. Det var nice. Så gör vi. Jag ska inte ha de här hyddorna, de var inte så fina. Vi ska ha något annat än hyddor. Hur ändrar man det nu då? Ja, där. Classical, nej. Gud, helt svart. Vi kör den där, den blir nice. Och så ska vi höja upp priset på den också. 1,50. Bra. Röd får den bli. Mm. Till Parishjulet. Och det är nice. Vi ska ta lite asfalt, tror jag vi kör härifrån. Vi gör så här. Nej, det jag tänkte säga var att jag skulle vilja utnyttja det här området lite. Det här. Det var en anka. Jag vill utnyttja det här området till att typ, jag vet inte. Jag vill inte göra för mycket här. Jag liksom inte sätter på ny attraktion, men jag tänker typ någon utkiksplats som folk kan sitta på. Jag vet inte. Vi gör så, vi funderar på det. Så bygger vi färdigt den här vägen ner här. Tänker att den kan få gå lite så här. Så. Så slår vi igång på rishjulet här. För det känns lite så här, jag vet inte, tomt och inte ha något mer i det här området. Play music. Summer. Summer style. Nice. Hoppas det är någon som vill åka den här. Ja, han vill åka. Sådär. Nu börjar det regna här. Har vi så vi kan sälja paraplyer? Jag vet inte. Nej, det har vi inte. Det får man göra. Det är såna informationsbox eller informationskioskar. Men de har inte jag än, utan de får jag väl lite senare. Då kan man sälja paraplyer i dem. Alltså, varför är det ingen som vill gå in i Haunted House? Är det ens någon som har varit in dit någon gång? Nej, noll styckna. Noll styckna har varit in. Alltså, det är helt ofattbart ju. Vad är det för fel? Jag vet inte vad jag kan göra. I och för sig så vet jag... Eller är det för dyrt då? Vi ska kolla. Aha! That's why. Jag kollade nu vad våra kunder hade tyckt. Och det var att... I'm not paying that much. De tycker det är för dyrt.
Då sänker vi då, till 1,10. Då ska vi se om det... Ah, okej, okay. Nu börjar det rulla in. That makes sense i och för sig. Jag tog lika mycket betalt för liksom Haunted House som Beredalbanan typ, så... Ja, jag kan väl förstå det då. Jag kanske behöver sänka här med. Ah, okej. Okay. Parisjulet verkar inte vara populärt när det regnar. Det var många som sa det här att jag tänker fan inte åka Parisjulet när det regnar. Det kanske är för att det inte är något tak på den. Det är förståeligt i och för sig. För det är ju så att man måste tänka också på att vissa attraktioner blir mer populära när det regnar. Och andra blir liksom mindre populära när det regnar. Men det är bra, då börjar vi få in lite cash på den. Och vi har den här Parishjulet står redo. Och pumpa in pengar åt mig. Men jag tänkte att det här faktiskt skulle få avsluta den här lilla videon. Av Tomes Nöjespark. Och jag hoppas att ni har haft kul. Och har ni något tips eller idé på vad jag borde bygga? Eller bara en allmän liksom... åtanke eller idé, så skriv det i kommentarsfältet så kan jag läsa det och kanske använda det i nästa episod av Tomes Nöjespark. Men tack så jättemycket i alla fall för att titta på den här videon, och glöm inte heller att följa mig på Instagram, det heter I'm Tome. Och ja, vi får ses i nästa video, det är på måndag faktiskt, så sköt om er fram till dess, så ses vi då. Tjing tjong!